Sågverken i landet måste bli bättre på säkerhet, menar Arbetsmiljöverket som nu granskat 400 av landets sågverk. Branschen med omkring 13 000 anställda är en av de mest olycksdrabbade. Lars-Göran Ödling förlorade sin högerhand för drygt en månad sedan. Han höll på med reparationsarbeten på ett sågverk när handen fastnade i en matarskruv. Ja, han skars väl lös in här skruv. Då jag ryckte bakåt. Granskat 400 sågverk i landet och kräver nu att det måste en på sågverken. Det ska inte längre är en av de branscher med det högsta antalet olyckliga branscher, även den offentliga sektorn, 8 olyckor på 1000 anställda. Nu kräver Arbetsmiljöverket att sågverken tar satsningar skett de senaste om är vägar att gå. Och även Arbetsmiljöverket. Arbetsmiljöverket bedömer att de insatser som är gjorda kommer att ha effekt på att skadorna minskar och att produktiviteten kommer att öka både på kort och lång sikt. Ja, man har ju en tanke på att man ska vara tillbaka i jobbet.